Regler! Ingen senap, ingen ketchup, det kan gå fem minuter, fem fucking minuter. Vill du tappa något att du vill diska? Dra någon på din korv på något sätt eller vill diska? Få ta kärringen ut om du vill diska? Har du fattat reglerna? Har du fattat fucking reglerna? Ja! Det finns ett gammalt knep. Man muckar aldrig med domaren, eller hur? Så vi börjar med gult kort till att börja med. Ja. Så är du med vad vi säger? Jag gillar det. Du ska berätta en sak. Jag ska berätta en sak. Vi lägger här lite här. Jag ska utbilda dig, okej? Jag bor i en bostad. Tro mig, jag har en spegel. Tro mig, jag har till en egen kraft och våg. Jag behöver inte en idiot som dig som påpekar att jag är tjock. För jag vet att jag är stor. Men du, jag har en stor mage men jag ser fortfarande min kuk. Men du har ingen mage och du ser inte att det är kuken. Så bring back that bitch! Tiden börjar. Där. Jävla låtsas taliban med det skägget alltså. What the fuck? Åh! Vänder du om någonting så får du rött kort. Använd båda händerna. Spinner du en enda gång så du är ute. För då är det en gult kort. Wow! Han är redan död. Han vet att han är död. Nästa kort som beställde, vad är det för något? Ja. Ah, inte en chans han kommer klara det här då. Han klarar inte det. Han kommer inte lyckas. Han tappar. Vill du tappa något i kåken? Nu är det inte. Han är redan körd. Han vet redan om alla. Du spillde! Ja, du har handskar, du har händer, du vet vad som gällde, eller hur? Så vad har du blivit för något? Diskvalificerad. Ibland är det bättre att hålla käften, eller hur? Inte ta upp käften, du hade haft en chans till, eller hur? Ja! You're out! You fucker! Wow! Don't fuck with the judge! Wow! Judge Dredd, yeah, he says, this is Judge Dredd. I tell you, Judge, we can't go there. Shit, what's that up? Can we just have to get the best of the wheel? Oh shit, vad svalt du har här. Vad var det svalt? Gör det här pengar på det? Ja. Nej, inte just nu. Nej, det var något mer utmaning på gång. Du är totalt diskad. Börja med gult kort. Och så får du ett gult kort till. Så bara röd, du var ute. Han kan inte fortsätta i alla fall! Du kan inte äta upp den i alla fall! Hallå! Visa att du har någonting att stå för! Nu har han, nu, gör det på våra heder nu istället! Nu är det heder, för det är ute i matchen! Det är bättre att du gör något saker och då hanger kär. Heder! Har du ingen heder alltså? Vad fan är det med någonting? Det här med Andrek. Du pumpar för mycket och har lite pungkulor. Sluta med jävla testosteron och bli man istället. Jävla gay! Jävla gay! Aj! Oh shit! Aj, son! Fan, han var det! Hot, hot, hot! Tack, gubben! Nu! Skön lirar du det! Trodde jag skulle hata dig, men du är bara skön! Det är med leken på leken talar, det är så enkelt det är det! Just do it, but you didn't do it! Just do it, but you didn't do it! You didn't do it!
Har du mycket på grillen där nere? Nej, jag tror det är Heaven.